Jens Ulf Spendrup har lyft Spendrups bryggeri till en ledande position med 35% av svenska bryggerimarknaden med flera välkända och starka varumärken. Bröderna startade sin verksamhet för 35 år sedan med 1,8% av marknaden och företaget var mer eller mindre konkursmässigt. Framgångarna förklaras bland annat av att bröderna är tydliga, långsiktiga, närvarande ägare gentemot kunder, anställda och leverantörer. Bryggeriets snabba tillväxt ledde till börsnotering. Aktierna köptes emellertid sedan åter och placerades i en familjestiftelse för att trygga bolagets framtid som familjebolag. Företaget har idag en omsättning på 3,1 miljarder och 1100 medarbetare i Sverige. Vad är det som har skilt er åt från andra entreprenörer och företagare? Varför har ni lyckats så bra? Vi har haft tur och vi har haft bra föräldrar. Och vi hade en bra konkurrenssituation. Vi hade ett samhälle som förstod vad vi var ute efter. Och vi var i rätt tid. Sen är det också lättare när man är två. Ja. Därför att man har ju någon att snacka med. Det är svårare att vara entreprenör, tror jag, när man är helt ensam. Och det är många entreprenörer som är det. Så att, jag tror att det har varit lättare för oss eftersom vi då absolut kan... Jag är dubbelbokad så kan jag sända Ulf utan att de märker någonting. Och har jag glömt mitt pass hemma så lånar jag hans och så reser det. Det funkar faktiskt. Så var det förr i alla fall. Nu är du så jävla gammal. Hur är det för en ung företagare idag då? Någon som ska starta någonting nytt, någonting eget kanske? Jag tror att klimatet har blivit bättre. Jag jobbar ju med de frågorna som ordförande i Företagarna i Sverige. Och jag ser alltså att det finns ett väldigt stort intresse för att starta företag i Sverige och vara entreprenör. Vi behöver fler entreprenörer och vi behöver någonting som gör entreprenörskapet intressant. Alltså uppmärksamma entreprenörskap. Och då tror jag att en sån här utmärkelse kan vara det faktiskt.